idag är en speciell dag. Idag är nämligen sista dagen på Allsvenskan 2016. Hammarby spelar borta mot Malmö. Jag grämer mig hårt att jag inte kan vara där. Som fröken av dagcentret. Ni vet vilken jag är. Man vill ju vara med och ha koll på er. Men jag ska göra mitt bästa och heja hemifrån. Tills dess så har jag lite att ta itu med här hemma. Jag måste bara först visa er en fantastiskt fin tavla. Otroligt snygg. I en tidigare vlogg så visade jag ju er våran trädgård. Det är ju trots allt ganska fint väder idag, så att jag tänkte att jag kanske skulle ta itu med den helt enkelt. Kratta. Fy fan vad tråkigt det här låter, men ja. Innan match så ska jag försöka kratta lite löv. Alltså hörni, kan vi prata lite grann om... Det är dels sista omgången idag när alla lag spelar. Men fan alltså... Det är mycket snack nu i Bayern om tränarbyte framförallt. Men även... kortsida, långsida, ståplats. Jag blir lite trött på att det hela tiden ska vara tjafs. Och det kanske är oundvikligt liksom. Men för att det är många viljor och hej och hå. Men ibland blir jag bara så här. Orkar inte. Jag resonerar så här att. Det är många. Alltså. Det är många som tjafsar nu för eller mot Nanne. Och jag har liksom varit beredd att ge honom väldigt mycket tid. Men jag kan känna att den spelstilen han vill ha och spelsättet han försöker förmedla har ju inte funkat. När det funkade var ju då vi började spela mer cyniskt. Men... det märks ju på honom att det inte är det spelsättet han vill spela. Och då är jag lite osäker på om det är rätt, helt enkelt. Det kanske också har gått lite för långt att han har tappat liksom omklädningsrummet. Och då kanske det är bäst att vi får in lite ny energi. Det spåret med Stefan Billborn som assisterande och Kim Bergstrand tror jag nog skulle vara en bra grej. Det finns säkert andra som, alltså Peter Jarlsson till exempel, som skulle kunna komma in med. Det jag gillar med Billborn Bergstrand är liksom känslan av att man tar vara på akademi och det som kommer underifrån i Bayern. Det tror jag att skulle vara bra. Vi ser ju stort liksom prov på det i och med SM-segerskapet både i U17 och U21-segen. Så jag tror att det finns mycket att hämta i Hammarby på ungdomssidan. Framförallt att kunna liksom förvalta det på ett annat sätt som Nanne kanske har gjort. Men det är framförallt det jag vill ha är långsiktighet. Och det var väl liksom det man någonstans hoppades på med Nanne. Men jag tycker också så här att oavsett om man pratar långsiktighet så måste man ju kunna vara realistisk i när man har en viss typ av trupp som då inte kanske kan leverera det man tror på. Och då måste man vara realistisk. Och inte realistisk bitter som han, eller som jag kan uppleva honom. Utan att vara realistisk och sen säga så här: okej, men nu får vi kanske köra på det här spelsättet ett tag. Och inte lägga en värdering i att det skulle vara sämre på något sätt. Utan att nu kör vi på det här och sen så jobbar vi framåt för en idé, men det kanske inte går att realisera just nu. Det skulle jag tycka. Jag käkade precis lite frunch
Jag gick upp ganska sent så att det blev en kombinerad frukost och lunch. Och som vanligt så brukar jag försöka äta den i soffan framför tvn. Och då så kollade jag nu på SVT Play och hittade det här. Nu är det här en gammal säsong, men det är Stjärnhoppningen heter det. För er som inte vet det så är jag inte bara en fotbollstjej, jag är även en tokig hästtjej. Och har ridit sen jag började spela fotboll ungefär. Fotbollen slutade jag ju med när jag var kanske 20 ungefär, 19-20. Och ridningen har jag väl hållit på med mer eller mindre hela mitt liv. Jag hade en period när jag jobbade och pluggade som jag inte red, men annars har jag nu ridit sedan jag var typ 6 år. Det är en stor del av mitt liv. Jag tänkte att om ni vill så kan jag göra en typ hästvlogg. Så får ni följa med den dagen jag rider på ridskola. Alltså rider på ridskola låter så jävla... Hej, jag heter Jeanette, jag är 14 år och rider på ridskola. Men jag rider på Örebros bästa och en av landets faktiskt största ridskolor. Där jag tränar dressyr en gång i veckan. Jag har hoppat mycket i mitt liv tidigare. Var en riktig hopptjej. Men just nu så känner jag att dressyren är det som utvecklar mig mer. Jag älskar att det är så här små detaljer som jag hela tiden får förbättra och sådär. Det känns liksom mer av en utmaning. Men ja, nog om det. Nu ska jag försöka ta mig ut här. Jag fastnade som sagt för att sitta och glo lite på när stjärnor försöker lära sig rida. Så jag blir så sugen på att rida så fort jag ser någon rida. Och så är jag så... Jag är lite deppig idag för att det är liksom sista matchen på säsongen. Jag blir alltid så här alltså. Även om det liksom inte har gått så jävla bra för oss och vi ligger på samma plats som vi slutade förra året så känns det ändå som att vi har kommit någon vart det här året. Jag tycker att vi kan se en hel del utveckling, inte minst i kapaciteten och möjligheten att vända matcher som jag inte tyckte att vi såg förra året. Också en viss pirr inför nästa säsong. Liksom. Vad händer med tränarsidan? Kan vi liksom få till någonting i början så att vi men sätter spelet så att det blir lite mindre fläng? Lite mindre sväng. Lite mindre sväng i början. Ja, ni fattar vad jag menar. Men generellt är det lite deppigt alltså. Det är också söndag. Det är lite deppig dag. Ja. Kan någon kicka mig i rumpan nu så jag kommer ut och gör någonting? Det är väldigt skönt annars att bara ligga här i soffan. Alltså hörni, det är ju fint väder men det är rätt så kallt ute. Så jag har typ bylsat på mig här. Jag har en så här tunn Bergens så här ytterskal typ och sen så en tjock väst och ska försöka hitta någon mössa att ta på mig. Då kör vi. Det är fan kallt ute alltså. Vi har arbetshandskar, en påse som la löven i hår i munnen. Musik. Eller jag tänkte lyssna på en podd. Ja, det är bara att köra. Jag kommer ut. Den här dörren är så seg. Alltså hörni, det är lite av en utmaning att kratta löv när det blåser jättemycket ute. Jag vet inte om ni kan se det på liksom rörelsen.
sjukt irriterande, men it's hard work but someone's gotta do it. Det här är vad man kallar matchuppladdning. Krattning i snö och vind. Hepp. Det är sånt här man gillar när man är 30 plus. Andersson kollar hur det är med honom. Inte någon större fara vad det verkar. Spelet fortsätter. Här ser vi tacklingen från Jeremejeff. Kessioglu vinner motlägget med Berget. Kalili ut mot Smarason. Smarason. Bakisjoglu. Inspelet går mot Kalili som nästan får med sig den bollen. Istället Israelsson med det skottet. För att Bakisjoglos boll ju är tänkt för Kalili, men Israelsson skjuter. Han hade också Batan där och Lidberg fanns där. Hur fan tråkigt det är att se match på skärmen alltså. Då har matchen precis avslutat och inte för att jag inte trodde kanske att Malmö skulle ta det idag, men det är ju alltid sug i pung att förlora. Ganska tydligt att det finns mycket att jobba på i Hammarby. Jag tänker att det stod ju länge 1-0 till dem, för de gjorde det i 29:e minut. Sen att vi släpper in 2 mål på slutet, det är ju en... Det är ju på grund av att vi på något sätt försöker forcera lite och då öppnar det upp sig. Det kanske man får räkna med, men det vi ska vara bättre på är ju att förvalta de chanserna vi faktiskt har. Batten har ju en sylvass chans, säger man väl. Och även Kennedy här i slutet har ju en fantastiskt fin chans. Så vi har ju fler chanser vi kan förvalta och det är väl lite det som suger ofta för oss, att vi faktiskt försätter oss i chanser men inte ser till att förvalta dem på rätt sätt. Jag måste bara säga en sak, och det här kanske är dumt att liksom tänka för mycket. Det har precis bara avslutats alla matcher och ibland så är det ju bättre att man liksom låter det sjunka in lite. Men jag måste ändå säga det, att komma på en 11:e plats, det är liksom i vårt fall inte godkänt. Men det spelarmaterial vi ändå har, kapaciteten, vi har liksom... Vi har ju en bättre förutsättning att komma så mycket högre upp i tabellen. Och det är ju, kan jag tycka, nonchalant av... Inte minst Nanne och liksom de som i staben sköter det här. Man ska anpassa spelet efter truppen. Den taktiken han är, borde han liksom veta bättre än att låta det gå så här dåligt, måste man ändå säga. Jag kan ha all respekt för att man vill utveckla sitt eget lags fotboll och utveckla svensk fotboll för den delen, men man måste också se till vad man har för möjligheter och anpassa sig. Jag visste jag snygg. Dagen till ära. Heja fotboll. Nej, det var den närmsta tia jag hittade här nere och orkade inte gå upp. Jag vill också säga att det är trist att vi gör en ganska dålig slutspurt här på säsongen. Det märks ganska tydligt att vi saknar Aido och Boviklander. Det tror jag har större påverkan än vad man kanske trott, eller trott, jag menar, det var ganska tydligt redan från början att det var viktigt för oss att de var med. Idag fick även Isak Lidberg starta tillsammans med Khalili. Det var ju inte vår starkaste elva idag som var på planen. Stefan Bata som vänster ytter mitt fält. Det känns som att det bästa för Bayern kanske är nu att samla ihop sig. Vi behöver fundera på tränarfrågan. Vi behöver fundera på spelsätt. Vilka ska ingå i truppen? Det blir intressant, inte minst att se vilka som får förlängt. Kennedy, Batan, jag tror att det är Haglund och Alex. Alex ryktas ju redan att han är på väg bort till Danmark. Så där får vi se. Men det är helt klart att vi står inför en hel del utmaningar, inte minst i truppen, men även på tränarnivå. Och sen får vi se vilka
debatter vi också får följa upp här med kortsida, långsida och ståplats. Nu tror jag att jag ska stänga ner. Det är någon form av prisutdelning nu som jag inte har lust att se. Jag har inte lust att se att Malmö går ut och tar någon form av pris. Så jag sticker iväg och tränar istället. Take a breath, rest your head, close your eyes, you are right. Just lay down to my side. Do you feel my heat on your skin? Take off your clothes, blow up the fire. Don't be so shy, you're right. Nu är jag färdigtränad och färdigduschad och det är ju söndag idag, så snart ska jag bara gå och dö i soffan typ och kolla på någonting. Äta lite mat, har förberett här lite så här gott halloumiburgare. Och avsluta med mina härliga satsumas. För er som inte vet så är jag ju typ så här satsumas galen. Och det måste vara satsumas, det får inte vara de här vidriga clementinen eller vad fan det är folk äter. Men hörni, jag tänkte att jag skulle avsluta den här vloggen med en dagens fråga. Och det är ifrån en Michel Smidäng, tror jag att han uttalar det. Han säger så här: vilken spelare skulle du vilja se 2017 i Hammarby? Och för er som har hängt med mig, framförallt på Twitter, vet ju att jag är Petter Andersson-fan. Jag hoppas verkligen att Petters knä håller. Han är fortfarande i rehab nu. Och har, vad jag förstår, börjat springa på raksträckor. Så att han, Gud, snälla låt honom bli bra. Alltså blir han bra och kan prestera, då har vi en riktig jävla superklassspelare. Det jag tycker att vi behöver satsa på att hitta stabilitet på våra ytterkanter. Man ser ganska tydligt idag att vi är lättåtkomliga på kantspelet. Där skulle vi behöva ha lite fler offensiva personer. Framförallt folk som har en bra spelförståelse och passningsförmåga. Det måste man ändå säga att det är vårt passningsspel just nu är under all kritik. Så förutom Petter då, som är min all time favorite att komma tillbaka, så önskar jag mig en passningssäker spelförståelse sinne människa med lite kraft och fart och som gillar kantspel. Tror jag blir en bra kombination till Petter som är en klassisk 10-spelare. Hörrni, tumma gärna upp här nedan. Skriv gärna flera dagens frågor så lovar jag att ta upp det i mina videos. Nu ska jag käka den här magiska halloumi-burgaren och sen ska jag gå och dö i soffan. Så puss och kram allihopa!